Det första jag möts av det är de här blickarna från ungdomarna. När de stirrar på mig. Och de börjar ropa, hjälp mig, titta på henne, titta på han. Du måste komma hit och hjälpa mig. Och jag måste bara ta mig förbi olycksplatsen och placera bilen där. Jag går ut. Och så bildar jag mig uppfattning. Och så ropar jag upp det första orden. Men efter jag varit fram ungefär en minut, då kommer ju första ambulansen fram. Och de blir automatiskt sjukvårdsledare och medicinskt ansvarig. Jag och första ambulansen var ensamma på platsen då ungefär i 7-8 minuter innan första styrkan kommer. Det blev en riktigt tuff inledning för den första räddningspersonalen som kom fram till olycksplatsen några mil söder om Sveg. En buss med 58 passagerare hade gått i diket söndagsmorgonen den 2 april 2017. Folk, människor skadade överallt. Hela vägbanan var full. Buss i dike, folk på fulla vägen. Gråtande, skrikande, blödande. Men vi hoppar ut och det är ju omhändertagande som sjukvård. Det handlar om hela tiden. Lärare och förbipasserande hade gjort en första insats genom att plocka ut alla utom en svårt skadad från bussen. Allt från att ha en filter över axlarna och se att de har någon bredvid sig så att de inte sitter själv till plåstra om, omläggningar, avsnörande förband. Det var ett spektrum allt däremellan.